bubba gruff gruff bumlingar och nej! Bubba bubba gruff gruff bumlingar och nej! Okej. Okay. Jag ska skjuta dig din jäkel. Oh, jäklar vad snabbt han duckade. Hoho, hur fan gick det där till? Ja, skitsamma. Ja, välkomna till del 2 av veckans spellördag. Som kommer att bli en tvådelad historia. Det kommer nämligen att vara del 1 som kommer komma upp nu om en liten stund. Eller ja, det är det här. Det här är del 1. Del 2 kommer komma upp om lite senare ikväll. Så det blir alltså 3 delar på spellördag, fast det är 2 delar egentligen. Kort sagt, det är 2 matcher ni får se på spellördag helt enkelt. Svårare så är det inte. Och det här är en... Oj, jäklar. Nu dog jag. Oj, nu klappar jag på huvudet där. Ja, jag spelar fortfarande som medic. Nej, inte medic. Det heter inte medic. Det här är ju faktiskt assault-klassen. Jag har faktiskt blivit lite förtjust i den. På betan spelade jag väldigt mycket sniper och var förtjust i det. Jag tyckte det var roligt att panga lite och skjuta lite headshots på 20 mils håll och sånt där. Det var lite spännande, lite kul, lite häftigt. Wow! Men det här är alltså... Kom igen, kom igen, kom igen. Yes! Headshot, motherfucker! Ja, som sagt, den här matchen går definitivt ganska mycket bättre än förra matchen. Som visserligen vi vann, men det gick helt åt skogen för min del. Men jag ska inte avslöja för mycket hur det blir, ni ska få se istället. Har ni någon fundering eller någonting, ni som inte har köpt Battlefield, är det någonting som ni undrar över, så kan ni jättegärna höra av er, skriva någon kommentar här nere. Ni behöver inte bara hate on the motherfucking fuck. Utan ni kan ju även bara fråga den allmänna saker. Jag menar, det här är ju en trevlig kanal. Vi behöver inte hålla på med sådana dumheter. Ja. Det är väl bara löjligt. Pussas och kramas. Det ska man göra. Inte slåss och spottas nu och... Ja, massa så... Oj, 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 oj. Andra. Oj, nu fick jag en bipod. Undrar vad en bipod är för någonting då. Vad ska jag ha det till? Jag vill ha en bipod. Just det, nu försöker jag gå runt de här och ta dem bakifrån. Det kan vara rätt effektfullt att ta folk bakifrån ibland. Som den här killen till exempel. Oj, alltså jag siktar ju som, titta. Jag siktar som en kråka, men spelet är ganska förlåtande. Och det ska jag väl vara väldigt glad över just vid det tillfället här. Jag tänkte det måste komma någon till här snart, va? Ja, där har vi en till. Vad går du och letar efter? Oh! Ja, han dog också, ja. Där kommer ett gevär flygande. Kom igen nu då. Kom igen nu då. Give me more, motherfucker. Men jag går och ställer mig någon annanstans. Det är alltid så, folk liksom letar efter en. Och sen tänker de, vart är han någonstans? Och då letar de på fel ställe om man har flyttat på sig. Och det är ganska smart att vara lite rörlig sådär. Visst, man kan ligga och campa, men det kan man göra. COD är ett spel där man blir hatad för all evighet om man ligger och campar. Det känns inte riktigt som Battlefield har den standarden. Utan man kan faktiskt ligga och campa lite här och där. Och folk. Nu tänkte jag kniva den här först, men jag kände att det var inte värt att försöka kuta ifrån plattan. Så jag skjuter han med pickadolen. Och ja, han dog ju lika bra för det så att säga. Det var inte svårt. Här kommer en till. Oj, oj, oj. Kanske dags att slänga ut lite... ursäkta. Lite sjukhusvård. Sjukhuslåda. Vi har en sån där på jobbet. Fast den ser inte riktigt ut sådär. Den är plast och alla grejer är plast. Den funkar inte alls som det ska. Och man kan inte hila någon med den. Annars funkar det bra. Där tänkte jag faktiskt slänga ut en granat. För jag tänkte att jag skulle spränga dem. Men nej, det gick inte så himla bra. De dog inte helt enkelt. Åh, kom igen, kom igen, kom igen. Åh. Oh. Fick han. Nej, assist bara. Oj, nu kommer någon där. Nej, det var ju kört. Don't ever bring a gun to an automatic gunfight. Don't ever bring a gun to an automatic gunfight. Ja, som sagt, det går lite halvkast här i början. De har väl lyckats spränga båda våra... Titta, nu ska jag kolla. Bipod, ska jag ta det? Nej, vi kör foregrip istället. Vi kör heavy barrel också. Det här är tunga grejer det. Det här är tunga grejer, mina damer här. Det är tunga grejer. Ja, där lyckades de spränga vårt objektiv där. Alltså det är typiskt. Jag tänkte, nu ska jag försöka gå runt de här igen. Det gick ju så himla bra sist. Så jag tänkte om jag går här och sen så går jag... Var skjuter han ifrån? Jag lägger mig här och tittar. Vart är han? Ser han? Är det någon som ser han? Hallå? Syns det? Är det någon som ser han? Jag ser ingen. Ingen skjuter på mig heller. Vad är det här?
Vad ska jag göra? Jag måste försöka lösa det här. Jag springer här. Så ska vi se, går vi runt här. Huset. Alltså det är ju snyggt. Ni kan inte säga att det här spelet inte är snyggt. Alltså, för det är ju riktigt snyggt. Effekterna och ljuset och det är ju utöver det vanliga. Ah, där inne i bodegan sitter de. De sitter i Beppes bodega. Vad gör de där? Ja, de tar en bira kanske. Kom igen nu. Yes. Nej. Alltså jag hade ju chansen där. Jag fattar inte varför jag inte sköt han. Jag har bytt ut mitt sikte på min nej, det var ingen skiva som fastnade. Det var bara jag som hockade upp mig. På mitt vapen. Förut så hade jag det där ACOG-siktet ungefär. Som man kan se gånger 4 tror jag att det är. Och nu så har jag ju sett den här red dot. Nu ser jag att det kommer någon där. Men ja, det var himla. Oj. Jag tog den. Yes, swing. Flytta på dig. Så. Ja, nu ska vi försöka att fortsätta spelet här. Försöka ta livet utav så många som möjligt. Det måste ju kännas lite dumt alltså att spela ett sånt här spel egentligen när man ska ta livet av. Nu händer en liten rolig grej där. Jag tänkte det var någon som kom, jag såg ingen. Det var någon som exploderade uppe. Titta nu här. Där sitter jag. Och där tror jag att han är död. Men det är ju motståndaren. Jag ska ju försöka gå och reviva han. Jag trodde det var min polare som var död. För det var en dödskall ovanför han. I stridens hetta så upptäckte jag inte honom. Och då sköt han mig. Så kan det gå. Jag har varit lite sur där. Tänkte jag nu ska jag ragequitta. Men nej, det ska jag inte göra. Jag ska istället försöka återuppliva min kompis där. Så, det gör jag. Samtidigt som jag dör. Det är det här jag menar som jag pratade lite grann om förut på betan. Om det var någon som kollat mina filmer då. Jag vet inte, det var ju länge sedan. Det var inte så många skit. Kort och gott. När man är medic och har den här återupplivningsfunktionen. Då har man faktiskt en tendens att, och vad heter det, att springa och hoppa ut i stridens hetta. Liksom. Vad tittar du på? Det finns ingenting där att titta på. Gå därifrån. Tack. Hopp. Titta nu. Dun. Och där vart jag skadad. Vad var det där? Jag fick typ någon kaninsprint. Och sen vart jag skadad. Ja, och skitsamma. Nu håller jag på att ladda på där. Sen upptäckte jag att man måste vara nära den där väskan för att bli healad snabbt. Så jag var tvungen att backa tillbaka. Ja, vad ska jag titta på nu då, tänker jag. Nu måste jag ju gå och rädda den här B här. Känns det som att B kommer bli ansatt väldigt snart. Han behöver nog lite hjälp där. Jag tycker väldigt mycket om den här plattången som jag köpte idag. Ni ser ju. Den är väldigt vacker och väldigt fin. Tyvärr så är det inte en sån här vanligt tångaktigt. Utan det är ju mer två separata värmedelar som man trycker ihop håret med. Vi ska se om jag får fram det någon gång. Jag har ju gjort det på några vänner. Fixat håret på dem. Här har jag framme. Nu ska jag fixa. Nej, på benet. Oj, helst. Ja. Han hade långt hår där. Stack ut nedanför stöven där ungefär. Men ja, det funkar i alla fall. Ja. Så plattång är bra och oj. Ja. Plattång är bra att ha, ska jag säga. Det är väldigt bra att ha faktiskt. Det är rent nödvändigt ibland att använda den där plattången. I alla fall på sådana som ligger liksom, de har lagt sig, är deprimerade för att det regnar ute, deras hår ser ut som krulltott liksom. De vill ha hjälp helt enkelt. Hoppa, hoppa, gruff, gruff, bumlingar och...